morgon på er, välkommen till dagens vlogg, eller god morgon kanske inte, klockan är 2:05 och det är då fredag. Mina två första lektioner, alltså idag har jag matte, engelska och sen en jättelångsam lektion. Mattelektionen var inställd för min mattelärare skulle antingen rätta prov eller göra någonting med alltså nationella i trean, för treorna. Det var i alla fall ingen lektion. Och sen så på engelska lektionen skulle vår lärare rätta våra... vi hade engelska NP nu i veckan och förra veckan. Hon ska rätta våra prov under lektionstiden istället. Vi ska sitta där och rulla tummar för vi har ingenting mer att göra liksom. Och sen så hade jag då lunchrat och sen hade jag en samlektion som började typ 10:50. Så jag bara, om den kommer jag gå på. Men sen så missade jag två bussar. Och hade då kommit fram typ vid 2. Och man ska ändå jobba enskilt med en uppsats som man håller på med liksom. Och det går för ett bra för mig med uppsatsen. Jag har skrivit jättemycket nu på fritiden. Och det känns bara ovärt att åka dit. Och vara där typ en timme för att... Det kan jag lika kunna göra här. Jag har dock inte skrivit på uppsatsen idag. Men jag har gjort det jättemycket andra, alltså andra dagar i veckan. Och jag kommer göra det säkert ikväll eller imorgon eller något. Så att det fick bli en liten ledig dag. Alltså jag tänkte jag skulle till skolan. Jag hade sminkat mig och var redo att gå till skolan och allting. Men så missade jag bussen precis. Så det jag ska göra nu är att åka in till stan. Jag tänkte cykla iväg till ja, tåget. Det är bara några kilometer. Jag ska möta upp en tjej i TC från Spock då. Och sälja typ såhär seriöst 7 plagg. Så verkligen att hon blir nöjd för det är verkligen så bra grejer. Min Spock är såklart länkad i beskrivningen. Kolla in den. Jag gör reklam för den i varje vlogg. Och sen så ska jag faktiskt möta upp Filip efter det. Jag bara kollade på snabbkartan så att han var i stan. Så ringde jag på honom och frågade hur länge han ska vara kvar i stan. Han kommer vara kvar ett tag. Så att det blir möta upp honom. Egentligen tänkte jag inte vlogga för att så här, gå i skolan en lektion och möta upp en tjej från Spock. Inte roligaste vloggen. Men nu när det blir Filip så tänkte jag. Då startar vi upp vloggen. Back into your heart again. Could you carry me right into your distant hands? Could you carry me right back where we started from? Could you carry me on and on and on, on and on and on? Du, det här är så svårt. Jag fick ju hitta någon tjej, men vi har gått om varandra. Hon åkte tunnelbanan, jag åkte pentåk, jag möttes upp där emellan, jag hittade inte henne någonstans, jag virrade runt här på Jensen för att fanns. Ja, nu ligger jag upp på Forsbock, hon var så himla trevlig och bra, så det var allt gick super. Alltså jag använde mig seriöst av snapkarten för att hitta dit. Orangea, jag och Muffy sen är Filip, så att jag börjar närma mig. Där inne tror jag att Filip och Vendela är. Jag är lite osäker, jag ska höra med Filip så jag får lite bekräftelse på att de är här. Om man kollar på snapkartan så är vi med varandra i alla fall. Jag var inne i stan och hade lyssnat på min bok Processen med Frans Kafka. Började läsa den i skolan och så jag fattar bara ingenting. Jag ser helt ärligt att lyssna på typ 2 kapitel kanske. Och jag hänger inte med överhuvudtaget. Har någon läst boken? Kan någon snälla hjälpa mig förstå vad den fan handlar om? Det var en kille med K som typ blir oskyldigt häktad. Det är det enda jag fattat. Och jag ska skriva ett helt tal som levererar den här boken. Hjälp! Hallå i stugan! Men hallå, vad gör du här? Jag såg på snapkartan att ni var här, så jag bara... Ja, det var så skönt! Du var ingen pär! Ja, vi ställde inte så mycket att det inte var våra. Vi ställde att du ville ha den där. Är det icke? Vad sa du? Arrakasodo! Gud, det är fjärta åt mig, så gör han såhär. Arrakasodo! Oh my god, ja, du är ett freak. Nu har bästa Vendela checkat ut. Hon ska lämna plugga in pelukenissen. Hon ska plugga in för nationella matte. Jag måste också göra det egentligen, men ja. Nej, inte jag med, inte än. Men vad sa du på AOP? Har de en AOP här i stan? Men AOP, vad ska vi ha? Det är så kul och grund, det är så billigt. Men de har alltid haft AOP där. Men det visste väl inte jag. Har du sett vloggen när vi häller badskum i en fontän? Ja, det var jättelänge sedan. Ja, då hade vi på AOP ju. Här? Ja. Jag länkar här uppe, man kommer ihåg. Såklart, man är en proffsig. Här var det stopp i trafiken. Gud, det här, jag trodde hela den här var ett paket. Alltså den här behöver vi. Men skojar du med mig? Jag är för chill. Jag skojar. Ah, så här kan ta så lång tid känner jag nu. Gud, du är så snygg. Vänta. Ja, vi sket det. Alltså till dig? Ja. Men vi sket det och vi är fil. Jag vet inte ens varför. Vi är inne på Mugalien, nu ska vi se sin nya fula jacka som han vill ha. Den är jättefin! Visst inte den här så cool? Det var inte ens en mening. Jo, den var jättecool. Och du bara, den är så ful. Nästan hela ICA-lönen. Nej, verkligen inte. Jag försökte låta lite såhär rik. Vad sa du? Du råkade lite rik. Alltså, du är rik. Hur känns det?
Vi är inne på Sara. Och jag att åh, den var asnice, köp den. Eller dödskallar på den. Vem bryr sig om död? Han tycker att dödskallar är emo, så han vägrar köpa all. Nej, inte alls dödskallar, det här är rosor. Och okej, ja, pytteliten dödskallar. Men lägg av, köp den bara snäll. Jag kan köpa den här. Men det är inte lika fin som den här. Med apor på. Oh my god, Filip, kör bara. Så jag gillar typ inte ens Sara, men jag har 2% kurs. Jag måste använda upp så att jag får typ så att tvinga mig att shoppa saker. Men bara bra. Person som skulle köpa mycket för typ 550% kurs köpte för över 1000-lappen. Men det är bra med basic plagg eller något. What the fuck, alltså ut på makten man liksom kasser utomhus. Gud, alltså jag älskar den teknologi. Fan, det ska han också vlogga. Ja, man kan bestämma ut. Hon är också lite imponerad. Men, oj, då satt vi var töntiga. Fan, vad fan var töntigt. Så när bryr vi oss om nu det så ska vi bestämma. Kunna prova nya maskiner så blev jag lite lyxig. Men Filip började dagen, vad åt du till lunch? Men då åt jag ju inte, då åt jag ju matkortet. Ja, men då? Västerbotten pie. Va? På Coop? Nej, på espressobaren. Först tog han Västerbotten pie till lunch. Sen så gick han tog en juice på Jovende juice. Mm. Sen gick han till espresso och så fikade. Och nu står han här med en lyxshake. Och du undrar åt dina pengar till vägen. Jag har säkert köpt något mer. Ja. Alltså du är sjuk i huvudet. Jag får ångest bara den här lilla. Man bara snälla skaffa hyfs. Det är ett jättefint ställe. Det är en pinna blir superbra, men vi måste få fågeln att flyga så att vi får en bild. Kan du ställa som att säga? Vad tjockt! Han är så galen. Än du kan inte flyga, det är fiskmåsarna. Oj, snälla. Nu får man mig när jag hickar. Åh nej, nu flög alla! Nej! Nej, nu flög alla iväg. Alltså kolla, nu ska vi ta en bit. Kolla de där borta, de är vikingar. De är jättefulla. De är coola, de är vikingar och inte jordtjej. Gå dit. Istället så låtsas jag att jag filmar dig, men jag filmar med dem. Men ska jag filma på dem? Nej, men. Lägg av, då kan jag filma dig istället. Ställ dig på mig. Oj, vad har vi skickat? Vill man kolla på kameran? Kenogy 7X, Filip är supersugt. Nej, men han är ju snål. Man köper gärna en jacka för 6000, men en kamera för 6000. Väger han. Could you carry me? Could you carry me? Like a flag after a war, when you're gone and when you're first born, could you carry me? Could you carry me? 'Cause I don't know how we got so far. Och jag ska med typ 7 gamla kläder, kommer med 5 nya. Bästa jag. Ska man ha mamma som är läkare, då har man hjälm på sig. Hemma igen, hej mina kära. Hej jävlas. Och wow. De har utminnat mig. Tack så mycket. Varsågod. Jag vet mina föräldrar har massa konstiga hyfs. Spontant köper en husbil. Yes. Ja, jag har inte hyfs. Spontant köper en elcykel. Eller en elsparkcykel. Och en massa konstiga saker. Bubbelpool. Men det är inte så konstigt. Robotgrässklippare. Ja. Det här är alltså senaste veckan jag gjort det här. Och nu så vi köper de höns. Nej, men ärligt, det är faktiskt ganska jobbigt. Jag vill faktiskt inte. Nej, jag vill inte. Jag blir hönsmamma. Snälla hund. Nej, jag säger faktiskt nej. Då lyssnar vi på det. Ja, vi respekterar det. Om ni ska köpa höns, då vill jag ha en jättefin. En get? Nej. Okej, okay. du får en get. Nej, jag vill ha en jättefin alltså, bil i födelsedagspresent. Alltså en fin, inte någon sån här skult i Nissan. Jag vill ha en fin bil i present. Hur gick det där ihop? Varför ska du få en bil för att vi köper höns? För att jag får en, alltså, någon slags belöning för att ni förstör mitt rykte och min image. Ska jag kompisar över? Ska jag säga, vänta, hönsen bara. Mm. Ska jag göra det? Nej. Jag ska hjälpa till med hönsen. Nej, jag kommer inte. Det finns det dokumenterat på nej, boken. Nej. Michelle sa jag kommer att inte. Hennes kompisar kommer över, ska hon gå ut och mata hönsen. Nej, jag sa, ska jag? Att det är konstigt. Köp en till hund istället för lite fler höns. Ska jag fler hundar? Vovven? Tarsan. Nej, det är inte. Vad fick ni ens? Vad? Kan inte vi bli veganer istället? Veganer? Ja. Jag gillar kött. Ja, men det kan du ändra på. Det är jättenyttigt att vara vegan. Och då kan vi inte ha höns. Det är ju orimligt att ha
ägg och sånt. Vi släpper den här idén nu. Vi ska ha höns. Och Peter Polis ska ha höns. Vår granne. Och då kan de hönsen vara med varandra. Då får vi få kycklingar. På Robinsons hönsavsnittet. Då lade de upp två olika höns och de började bråka och nästan döda varandra. Jag skojar bara, det funkar inte så. Höns är ju tjejer. Jaha, ja. Det är ordentligt. Nej. Kommer ni ihåg att... Så kommer ni hit. Över helgen och har som betäck i allihopa. Kolla. Innan jag flyttade in här och... Var det två i huset innan oss eller? Då hade hon en gris på tomten. Mm. Hon kallades liksom... De kallas liksom för de som är grisen. Ska vi bli de med hönsen? Ska vi bli freaksen i det området? Alltså du vet inte vad som gäller. Men Peter Polis ska ju ha höns. Släpp Peter Polis. Peter inne är att ha höns. Han har beställt hönsbur. Ja. Hans hönsbur är jättefin. Med golvvärme. Va? Wifi. Och alltihopa. Jag tror inte de har wifi inne. Nej, de har golvvärme. Men ärligt, nu släpper vi det här. Det är faktiskt ganska sjukt. Ja. Han har beställt. Ja, för du, de störa oss som fan, den här jävla kackelhöns. Ska man lägga ut och sola? Kack, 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 kack. Nu kommer de att picka på dig. Hur kan ni acceptera att han ens köper höns? Han frågade, och vi sa ja. Ärligt, jag tyckte att det här är kul, allt på vi riktigt. Så här, vi vill egentligen inte, men det blir roligt för barnen, sa vi. Jag tycker ni kommer, förstår inte, ni kommer behöva stå upp så här, alltså som täcker ut ljud. Väggar liksom. Vi ska också ha en sån där. Nej, det går inte. Ska man ligga och sola så har man massa kackel. Det är helt orimligt. Skönt, där sitter jag klart. Det är bra att du är överens. Nej! Allt jag vill ha i livet, det är helt ärligt normala föräldrar. De ska flytta massa ut olika länder. De ska köpa massa konstiga saker. Nu ska de ha höns. Men det kommer inte jag acceptera. Det förstår jag själv. Det blir så tårigt. Fast de typ tror att vi ska ha höns. What the fuck? Jag köpte ju ett par svarta kostymbyxor på Sara. Men liksom att typ övermakt inte vet att jag ska ha kostymbyxor. Jag köpte ett par. De var för konstiga. Ett annat par. De gick sönder typ direkt och var fett och kvalitet. Alltså från Mango var det dock. Och köpte jag till par från Sara. Och dragkedjan är sönder. Jag provade upp dragkedjan både när jag hade på och av. Min syster provade också. Men det funkade aldrig. Så måste jag lämna tillbaka dem. De passade bra och allt. Men för byter de åt det bara hela. Och så det sög ju jätteofta i stan. Psych. Jag kan också visa en rolig sak. Jag skulle gå ut skolan idag. Jag gick på min sista lektion. För mig att första var inställda. Men jag gick aldrig på min tredje som jag sa tidigare. För att det var onödigt. För jag skulle ändå jobba enskilt. Så då glömde jag att det här mina ekonomiböcker. Eller jag glömde det. Jag hade inte ens en chans. För jag inte var i skolan. Så att, då bad jag Isabel. Hej, hej. Ska du övningsköra idag? Hon bara ja. Åk inte du övningsköra hem till mina böcker. Så nu övningskörde hon hela vägen hit. Bästa hon. Med mina ekonomiböcker. Man kan plugga som en galning till roligt på tisdag. Hur snäll? Oh. All kärlek till Isabel. Bästa du. Klockan är nu 21:47. Och jag tänkte typ avsta vloggen. Jag har nu suttit här och beställt en sak. Jag fick lite förfrågan om ett samarbete till. Så kul med massa... samarbeten som börjar rulla in. Bara jätteroligt. Så nu har jag beställt det jag ska... Alltså man får ju välja grejer från företaget liksom. Och då har jag beställt hem det. Superkul. Det samarbetet kommer dock inte upp förrän typ i augusti eller något. Så att det är ett tag kvar. Men det kommer bli kul i alla fall. Jag har gjort samarbete med dem förut. Så att ni får ju lista ut vad det är för någonting. Tänkte avstå vloggen nu i alla fall. För nu tänkte jag liksom redigera den här vloggen. Lägga upp det. Alltså det som ni kollar på just nu. Jag brukar ju oftast redigera och lägga upp samma dag. Gillar om tycker att det är nice. Hon ska ju ganska tidigt imorgon och jobba. Så ganska klockan 10:30. Man bara snälla, det är inte tidigt. Min sömn är helt fuckad. Så att ja, jag tänkte att jag avsnittar vloggen nu. Kanske vloggar imorgon, annars kommer jag garanterat göra det på söndag. Vi hörs, tack för att ni kollade.